jag heter, som Annika så fint sa, Teddy, och jag kommer ifrån ett företag som heter 23. Jag är norsk, som ni hör. Jobbar i ett danskt företag, har min lägenhet i Köpenhamn, och nu så är jag alltså här i Stockholm, och vi ska lansera 23 video i Stockholm om 4 veckor, så jag kommer att prata lite mer om det snart. Men om det är någonting ni inte förstår, så säg jättegärna till. Jag tror att jag ska kunna göra mig förstådd. Däremot så är jag lite osäker på om det är några särstavningar i mina slides, så får ni ha mig ursäktat för det. Men när det gäller det här med 23, så är vi ett företag med lång tradition för visuell delning. Och Thomas, som Annika var inne på här, och andra co-founder Steffen, med några andra började leke med utvecklande av visuell delningsverktyg då den första kameratelefonen kom ut i 2003. Sedan dess så har vi egentligen bara fortsatt spinna vidare på det, och nu är vi alltså inne i det här videosvängen och mitt uppe i den videorevolutionen som är på gång. Vi har 3 lokala kontor nu, med att jag och en kollega är här uppe i Stockholm, och vi jobbar med ett stort partnernätverk av enten videoproducenter eller utvecklare, webbdesigners, reklambyråer, vem det skulle kunna vara, som behöver på något sätt verktyg för att kommunicera visuellt, så jobbar vi med genom dem. Så det var egentligen, jag ska inte gå mer in på oss, för det blir lite också med den här sneak peeken att vi ska lansera om 4 veckor, så det kommer att liksom vara lite löpande för hela den här presentationen. Jag var på internetdagarna i veckan, och om ni var där så kanske ni fick med den här session, som jag tyckte var helt fantastisk, för den på något sätt liksom var starten lite på det som egentligen vi jobbar med hela tiden. Joakim Jörnberg samlade ett panel av 5 olika videopionjärer med helt olika infallsvinklar på hur online video egentligen, vad som händer och vad framtiden är. Och inne här så sitter Steffen, co-founder, han sitter där mitt emellan Björn Falkevik och Charlotte Love. Och vi som företag och med 23 video som vi ska lansera representerar tekniksidan av den här videorevolutionen som togs upp i den här debatten. Däremot kommer jag inte prata teknik här idag. Det som jag kommer att göra är att jag kommer att prata lite generellt om förändringen som online video egentligen kommer med. Alltså hur organisationer och hur företag kan adaptera sig av den här videorevolutionen, och hur man kan liksom, ja, egentligen få bara så mycket som möjligt ut av sin kommunikation genom online video. Sedan så ger jag en sneak peek på våran produkt som vi ska lansera här i Sverige. Sen så kommer jag spendera rätt mycket tid. Jag kunde prata för alltid om det här, så ni får liksom om jag säger lite för mycket, men på att visa på konkreta exempel och försöka att inspirera alla här till vad man egentligen kan göra. Och då är det snack om att videorevolutionen som jag pratar om, den har funnits ett tag egentligen, särskilt med våra kunder i Danmark, som gör extremt mycket inspirerande grejer och använder tekniken som en möjlighet, inte som ett hinder. Yes, det var en liten introduktion. Så vad är grejen med det här videon? Alltså, man ser ju, det är, så vitt jag förstått, besöksrekord här idag. Den session som var i tisdags på internetdagarna var det, jag tror det var kö utanför lokalen. Och det är verkligen liksom en drivkraft kring, en intresse kring det här med video. Vi är van med att tänka på video som någonting som underhåller. Men samtidigt så, med videorevolutionen som kommer, så ser man hur mycket mer video kan göra än att underhålla.
informere nye, det kan være nye sätt att komma i kontakt med intressenterna som man har i sitt företag. Det kan vara för utbildning som vi satt och pratade lite om vad som helst egentligen. Och det fattar ju folk nu. Det är därför vi sitter här, det är därför det är så många som intresserar sig för detta. Och det sättet som folk egentligen nu börjar att liksom lägga om sin kommunikation eller åtminstone försöka att hitta en balans mellan textuell och visuell är just det handlar om. För att även om jag står här och preker om hur fantastiskt det är med online video och hur mycket det kan göra för göras för er organisation så handlar det fortfarande om att hitta den rätta balansen mellan textbild och levande bilder. Och det som jag tror är att kan vara ett problem är att man har en form för sån väldigt hög tröskel för det där att faktiskt börja använda online video i sin kommunikation. Väldigt många företag har vanen vid att alla skriver texter åtminstone blogginlägg eller tar bilder eller att man jobbar väldigt mycket med webbmaterial som man publicerar. Men däremot så glömmer man lite att olika material för olika forum. Det är därför vi har copywriters och därför vi har professionella fotografer. Så varför inte försöka applicera det på också på online video? Att man inte nödvändigtvis tänker att all video som man publicerar, det ska vara på framsidan och vara liksom copywriter, professionella bilder, värdi på det, men att man liksom kan försöka skapa olika material för olika forum. Så egentligen liksom när man går från det här textuell visuell eller hittar sin rätta balans så måste man inte glömma att copywriters och professionella fotografer fortfarande är liksom stora yrken som man kan jämföra med. Så om man så har börjat göra lite video som jag tror egentligen mesteparten av folk här har gjort säkert börjat tänka i banorna så tycker jag så ställer jag frågetecken till varför man så inte tar the next step alltså varför man inte ser till att de resurserna den tiden de pengarna man har lagt på att faktiskt göra de här videorna att man inte får så mycket som möjligt ut av det se till att leda mottagarna till rätt länk eller någon eller vad det nå skulle vara eller åtminstone inte liksom bara utan att tänka igenom det släppa ditt material ut i en djungel av tävlande videor som kanske inte gynnar ditt företag alls eller ditt varumärke men faktiskt gör det försämrar det. Så det handlar dels om hur man liksom displayer sig själv som ett seriöst företag att man lägger så mycket vikt vid att göra snygga texter och göra snygga bilder och sen ta hand om det på en riktigt riktigt bra sätt men sen så blir det av någon konstig anledning så är det videomaterialet är liksom inte lika viktigt i många organisationer eller kommunikationsprocesser. Så då kommer vi till min lilla sneak peek och innan så pratade jag lite med någon här och varnade om att jag kommer faktiskt inte gå så himla mycket in i just produkten och tekniken som ligger här för vi ska lansera som sagt om 4 veckor och innan dess så vill jag liksom inte ge bort för mycket. Men det hela det handlar om är 23 videor som är ett sätt för företag att bygga sina egna videocentrerade sajter, så videowebbsidor som till exempel svp.play eller ted.com. Och då kommer du fråga sig varför ska man liksom ha ett videocentrerat sajt? Medieföretagen är det man är van med att se har det, till exempel svp.play eller de här andra playkanalerna. Det som är huvudtanken med det är lite det här att vi skifter ifrån tänka enskild spelare eller enskild embedkod på ett textuellt sajt
til at hitte en balans mellom disse her embed-kodene på sitt tekstuelle site, men også faktisk ha et samlet videosentrert site der alle videoene finnes. Gjør det liksom lettnavigeret, gjør det søkbart, samle det, for se til at, at brandingen følger med. Og det det som, som 23 video gjør. Du låter deg på et lett sett bygge en fullstendig anvenderopplevelse kring alle de videoene som du ender opp med å ha efter et tag når du börjar producera. Og som vi sikkert alle kjenner til, TED er et helt fantastisk eksempel på just en sånn her video-website, der man TED på noe sett er liksom avsendere for alle de her inspirerende talks som finnes, så ekspertisområdet er TED selv, altså varemerket er det det er, just for at de har et samlet sted for online, men også offline aktiviteter. Og fortfarande lite in på sneakpeaken här, det som vi på något sätt löser är det att TED eller SVT Play har varit väldigt väldigt svårt att bygga, rent tekniskt så är det ett stort projekt som tar mycket tid och mycket pengar, men man är van med att det är lätt att bygga hemsidor med liksom alla CMS-system, man kan komma upp med en WordPress-site eller vad det skulle vara på några få minuter. Men man är inte van med att det är lätt att bygga videocentrerade sajter. Fram tills nu, självklart. Jag inom 23 så pratar vi väldigt mycket om det här med att reinvent everything with video. Det er det vi egentligen försöker att göra. Vi försöker att få organisationer och företag till att se in i sin egen kommunikation, hitta sakerna de är bra på, och sen försöka att se är det någonting vi kan göra, kommunicera det här med video så vi får det till att bli ännu bättre. Och vi kallar våra favoritkunder för reinventors. Det är lite jag gillar det för att det är ett jättestort ord, men det kan innebära så extremt små förändringar som kan göra så himla mycket för kommunikationen. Den här listan över vad våra kunder har reinventat, den kommer bara fortsätta ju mer och mer som alla ni kommer att ta del av videorevolutionen och alla andra också. Är det svårt att säga kanske? Men allt från liksom hur man kan göra kundtjänst på ett nytt sätt, hur man kan göra utbildning internt, kan man skapa produktvisningar för e-commerce på ett nytt sätt. Egentligen som sagt, den här listan är bara ett utdrag av vad som är möjligt, och det är liksom upp till er att fylla ut den. Så det här är det första exemplet som jag vill dra upp. Unisport är en e-commerce handel eller en e-shop som har verkligen liksom fattat sitt sätt att kommunicera på bästa möjliga sätt med video. De började med att den här killen som heter Jacob, han liksom jobbade i den fysiska affären den ligger på Rådhusplatsen i Köpenhamn. Sen så bara ställde en kamera framför honom, och så gav dem han liksom de här nya produkterna som han har fått in, och så bad de honom bara prata utifrån sin egen personliga erfarenhet och expertis kring produkterna. Och då kunde han säga liksom, ja men den här fotbollsskon är bra om man har långa ben, eller jag vet inte vad som är. Jag är inte så... eller om man springer snabbt. Så och sen så började de bara bli alltså bättre och bättre på det här liksom, och så hur målgruppen som är målgruppen är jättesnäver. Det är killer i Danmark som gillar fotboll mellan 10 och 16. Det är inte så många, för det är inte så många människor i Danmark. Men det att video verkligen bygger relationer såg de när det här började hända.
På helt eget initiativ så började killarna verkligen kopiera Jacob, för de hade ju också de kunde ju också det här liksom om fotbollsskor om de var korta eller långa. Så de satte upp liksom sitt eget webcam och laddade upp det på YouTube. Och så smarta som Unisport var på den tiden när de började så tog de med tag i det här och skapade en egen dedikerad playkanal för det som heter Bruger TV, alltså använder TV på sin webbshop. Och det är ju ett enormt community. Jag tror de har varit duktiga på att integrera det socialt på Facebook också med alla videorna som de har. Jacob gör fortfarande tre videor i veckan och fortsätter att inspirera. Men det som är roligt är att jag tror de har 68,000 likes på Facebook och man tänker på som sagt hur många målgrupperna är, så tror jag det är alla. Precis. De kommenterar på varandra, alltså det är 300 kommentarer på varandras använder TV-klipp. Det är liksom helt enormt och de bara äger marknaden bara för att de gjorde den här lilla förändringen och hittat självklart detta är ett exempel på där hur personen bygger relationen. Hur viktig han Jacob var för de här killarna att sätta igång det hela. Jag vet att de en liten tilläggsnotis så ska de öppna några go viral hållte på att säga öppna här i Sverige och Norge också om de inte redan har gjort det och då hade de någon kommentar de gjorde de la på undertexter på någonting av det Jacob sa och då hade de fått kommentar oh that's great now I finally understand what he's saying för det var liksom de hade ändå fullt med men de liksom hade ju ingen aning om vad det handlade om yes. Neste klipp eller exempel, det är inget ljud så det är så gammalt att det finns inget ljud på det. Men det här är en helt annan kategori av hur man kan reinventa eller hur man kan gå in i sin organisation och bara göra små förändringar som kan få enormt stort värde. Det här är mitt i Köpenhamn så ligger en kommun som heter Frederiksberg kommun. Och i stadshuset där så var det någon ildsjäl inom kommunen som gick ner och hittade jättemycket gammalt filmrullar. Och var lite sån ja men vad är det på de här och så sa de, nej men vi har ingen teknik för att vi kolla på dem. Alltså de är för gamla till att vi inte ens har teknik för att se dem. Så han den här ildsjälen han fick digitaliserat alla klippen och det är tillbaka från 1915 tror jag fram till idag. Cirka jag vet inte om jag har rätt nu, men ungefär 500 klipp så var mycket. Sen så taggade de var de flinka brukar tags på specifika platser liksom ner till vägen ner till alltså nummer på husen. I Frederiksberg kommun så mycket namn som möjligt men också och väldigt ner till årstal och datum så mycket som möjligt. Så det som det här på något är ett väldigt gott exempel på är hur sådana typ av förändringar i kommunikationen kan ge enormt mycket värde för väldigt få personer. Och vad som är viktigast, det vet jag inte om det är viktigast att göra video som ger lite värde för jättemånga eller om det är lika viktigt att göra någonting som ger enormt mycket värde för få, det är ju upp till organisationen själv, men det är extremt roligt att om man så ändå vet att sin farmor eller någonting var och spelade långboll på den här platsen vid den här tiden så är det enormt mycket värde att kunna gå in och få en glimt av det. Ja, så det är lite nytänkande inom public service där det är så små servicejusteringar som ger så extremt mycket värde för dem det gäller. Den här jag behöver egentligen heller inget ljud. Den är nästa case och inspirationskälla för er är en optiker eller jag vet inte vad man säger på svenska en sån glasögonaffär optiker. I Köpenhamn som heter Paul Stig som är lite sån mer exklusiv har lite såna dyra glasögon om de inte gör salge i butik så
drar de opp en liten Philips-kamera, og så filmer de kunden fra ulike vinkler, sånn her, får dem å liksom byte, og neste, og filmer. Og det som de senere gjør, at de lader opp det til sin video-website, sen deler de lenken direkt med kunden, så kunden kan spride det videre i sine sosiale kanaler, og fråge sin bror, nå står jeg her, liksom, hvilke glasøgene skal jeg kjøpe? Eller också kan bestämma senare. Jag vet inte, ta det med sig hem eller kan bara logga in här och kolla på hur det nu var när jag var och kollade glasögon förra veckan. Så den är extremt inspirerande tycker jag personligen för det de har gjort är att de lägger video till produkt eller till salg, försäljning och man har ju siffror på att om man har en video till väldigt generella siffror har man video till sin produkt så ökar försäljningen med cirka 30%. Men det de har gjort är att de lägger ju inte de kopplar ju inte video till produkten, de kopplar video till kunden och gör det personligt på det sättet så att kunden automatiskt sprider det här själv. Och sånt gillar jag. Velkommen til denne repræsentative strandvejsvilla. Grunden er nyanlagt med blandt andet stor indkørsel, en haveterrasse, flot mosaik eller fugle. Så om man er så heldig at man har mulighet til å gå inn og kikke på sånne hus, så... Men det de... Home drar jeg opp her som et eksempel. Det en stor fastighetsmäklare i Danmark. Og de er interessante for at de gjør en jättestor mängd video. Och de automatiserar det så som ni ser så är det ju faktiskt bara stillbilder som läggs in på någon form för automatiserad redigeringsprogram med en person som läser upp beskrivningen på huset. Och att de då gör de här hela tiden, det blir en form för rutin på det och folk liksom vet att om de går in här så får de det här levande bilden. Men det de också är bra på är att de ser till att man i spelaren direkt kan agera på det de har sett. Så om man klickar på paus eller har sett klart så kan man liksom direkt klicka jag vill beställa en framvisning. Nej, jag kanske inte så att jag vill ringa till mäklaren, men jag vill åtminstone att den ska skicka den till min telefon så jag inte glömmer den här. Och det är ger ju enormt värde för att om man då får någon till att klicka på beställ framvisning eller visning som det säkert heter på svenska så så kan man ju säga att det att de producerar enormt mycket video som självklart också kostar några kronor så blir ju det inte så mycket heller om man säljer ett hus till 30 miljoner men så en balans där på vad som är liksom insatsen och utsatsen är liksom ett exempel på detta här. Jag vet inte helt hur jag är på tid, men det... Ja, vad bra. Bilmagasinet är också en dansk kund som jag vill ta upp här. Och varför jag vill göra det är för att det intressanta med det här caset är att de ser till att hålla kvar den publiken de liksom har fått. De producerar lite sån Top Gear inspirerade klipp som ni kan se, som är egentligen ganska högkvalitativa produktioner. Som det är viktigt att liksom mottagarna får med sig och de har genom att de först får sina mottagare så har de klart att fånga dem via att bygga en app så de får push i sin telefon direkt när det är nya videos ute på videosajten. Men de har också sett till att gå in i statistiken på när folk kollar på de här klippen. Så har de lagt märke till att folk kollar ungefär sån strax efter lunch. Men då passar de på att skicka ut ett nyhetsbrev med den nya klippen sån 10-20 över 12 när folk har hunnit värma sin matlåda eller gått ut och köpt vad det nu ska vara.
og vil sitte og kolle på det her når de bare skal ha litt lett underholdning til, til sin lunsj. Jeg vet ikke hva ni tykker om Annika, men, men det den her e-handels, altså e-bokhandel, kan man vel si. De har hittet noen form for win-win-situasjon i sin kommunikasjon. Dels fordi at gjennom å intervjue forfattere og gjøre resensjoner på bøker, så får de... Oi. Håper det går bra. Så får kunder et fortroende for dem som en seriøs bokhandelaffær. Altså om enda forfatterne selve vil sitte her og prate med dem, så måtte det jo være et godt forholdende. Ja, men da vil jeg også ha et godt forholdende med dem. Sedan får det også, de her forfatterne får jo plutselig en arena for selve at prate personligen kring sine bøker og nå ut til kundene på et helt annet sett enn hva de har gjort, ja, men kanskje gjennom sine forlag eller lite på en bokmesse eller hva det nå skulle kunne være. Så på så sett så er det liksom win-win for både sidene. Oi. Jeg vet ikke hva jeg gjorde. Men. Nei, forsvann den. Vi försöker igen. Ja. Nu är det fel. Okej. Vad var vi? Här var vi. Jag har skrivit små reinventions här för att det här är ett exempel på hur man inte nödvändigtvis ska liksom återuppfinna hjulet i det man väljer att liksom nu börja leka med när det gäller att kommunicera med video. Det Kungliga teatern i Köpenhamn har sett på liksom en vad om ändå liksom de här stora filmproduktionsföretagen kan göra trailer, varför kan inte vi göra trailer? Och det som de gjorde där, de tar in en fotograf eller en videoproducent som går in. Jag tror det är liksom sista prover, genrep för premiär, så allt är liksom klart av kostym och allt liksom går på skinner och tar de här fantastiska klippen och gör en trailer som dels kan användas för marknadsföring. Men dels också så ger det någon form för liksom sneak peek och glädje över det man faktiskt ska gå och se. Så som sagt liksom man behöver inte att göra någonting nytt. Man bara kan sno lite från andra aktörer. Jag börjar närma mig slutet. Det här är Søren. Og Søren er en av våre reinventors, kan man si, eller favorit-reinventors. Sørens företag er lite jämförbart med Linas matkasse her i Sverige. De levererer altså liksom sånne her varor på dørren, og så har de ändå liksom klart å ta the next step når det gjelder online video, fordi Søren og hans kollegor ser til at folk som får de her varene kan klikke seg inn på sitt videosite og se hur de faktisk skal produsere denne her matretten. Og det gir liksom denne her longtail-effekten av ekstremt nøyde kunder og återkommende kunder. Så jeg bare tenkte låte Søren berette lite selve og forhåpningsvis
låter, altså at det kan inspirere til hva ni kan reinvente I kommunikasjon. Oi. With a farmer. We deliver boxes with raw ingredients, organic ingredients, directly to the doorstep. For us, it's been very interesting to develop an intelligent layer on top of all the goods that we deliver, so that we help people in a daily situation where they should cook their daily meal for their family, how to cook the raw ingredients they receive, and for that, pictures and of course, bringing the pictures alive on the 23 video has been very, very interesting for us. Bringing video to our websites has been simply fantastic. It's a very simple concept for this 23 video. I myself upload the videos I filmed in my home, so it's radically changed the way we communicate to our customers. We've managed to produce more than 500 videos that brings the customers very close to me and my colleagues and the fundamental idea and the core business. So it's been very interesting to get into this world in the last 5 years. So, Självklart så är ju ju mer ju fler sören det finns I världen ju gladare blir jag åtminstone. Jag tror att det finns extremt många sören personer I det här rummet. Det handlar mest bara om att liksom ta ett varv inom det man faktiskt gör och är bra på. Och inte låta sig skrämma att men nu ska vi börja använda video. Ja men då måste vi börja och hitta på någonting helt nytt. Vi måste kommunicera. Men sån är det ju verkligen inte. Sista sliden. Här är det mest text och kanske någon fara för att det är någon särstavning här. Tänkte jag bara komma med liksom fem såna enkla liksom inspirerende förhoppningsvis tips på vad man kan göra hur man kan komma igång. Och första där är våga testa bara för att som jag nämnde den här tröskeln är rätt hög för att liksom börja producera. Vi har jag tror ett gott exempel på det är en offentlig sektor som inom internt hade liksom det var väldigt de hade fått upp sin playkanal och allt möjligt men det var väldigt liksom svårt att få folk börja och producera video. Sen så var det en kille som var så himla trött på att det aldrig var ny färg i printeren för att det var ingen som visste hur man gjorde. Det var liksom även om han hade själv liksom han var alltid den som skulle fylla på och han hade satt upp liksom sån gör du på en text bredvid liksom klistrat på den här skrivaren. Men det gikk liksom inte hem så då tog han bara liksom upp telefonen och så var han liksom sån här gör ni. Och så fixade han det upp det så la han upp det på internetet. Och det dels självklart gjorde att folk nu liksom kunde skifta färg I den här printeren. Men det gjorde också att när han då på något som en sån form för liksom våga testa på person sätta standarden för att det behöver inte liksom vara så stora grejer man ska göra så är det andra som också vågar att testa på. Och jag tror det var Björn Falkevik som I tisdags på den här sessionen som jag nämnde innan som sa kör på bara de första 15 gångerna kommer det bli bajs oavsett. Så det är liksom bara verkligen bara prova på för det man behöver de här liksom repeteringarna för att det ska bli någonting. Egentligen gick jag in på nummer två här intern kanal som en playground kan vara ett gott tips. Om man ändå jobbar I en stor organisation så kan det vara lättare att få folk att börja liksom ladda upp någonting om man ändå vet att det på något sätt har lite mer det här bloggformatet internt eller att det liksom är ett community som man känner till där man liksom sträcker ut då. Involvera organisationen och med det menar jag hitta ildsjälarna.
om ni enda skal bestemme for at ni skal börja producera video eller börja, ja, jag vet inte vad det nå skulle kunna vara, men hitta de som har ett intresse för det här helt naturligt, för de finns lite överallt. Och det är de som kommer att driva det här projektet vidare, och det är de som kommer att förändra någonting inom er kommunikation. Nästa, hitta en innovativ spin. Med det så menar jag, var inte så rädd för att de här stereotyperna för vad ni måste producera av video i olika liksom riktningar. Jag vill dra fram hur Paul Stig, de här optikerna hittade sin innovativa spin genom att koppla produktvideo på säljvideo på personer, inte produkter. Någonting som inte är så stereotypiskt kan man ju säga. Sen filma, distribuera, analysera och repetera. Börja filma. Sen hitta vilka kanaler ni ska distribuera i. Kanske ni inte alls ska ha en egen dedikerad play-kanal. Kanske ni bara ska embedda på någonting eller köra bara sociala kanaler eller bara YouTube om det. Alltså bara hitta det sättet som ni ska distribuera på. Sedan gå in och kolla på analysen, alltså kolla på statistiken. Vart är mina mottagare kommer ifrån? Eller hur många procent av mina klipp är det folk faktiskt ser? Okej, men de ser bara 23%. Men jag har ju 20 000 klicks, men om jag har 20 000 plays, men de ser bara 23% och meddelandet kommer först efter 24%, så kanske man ska då repetera och göra om och förbättra. Ja, så jag vill egentligen bara avsluta med liksom en sån uppmaning till vad ni nu ska förnya eller hur ni ska reinventa everything with video. Ja. Det var det. Ja, om man inte kan göra misstag på vidare bara köra. Jag tror att det handlar om det väldigt liksom handlar om vilket format du producerar för. För det är klart om du ändå ska göra någonting som ska ligga på framsidan på din liksom huvudsajt som ska reflektera hela företaget eller alltså gör man vissa saker så ska man ju inte bara köra. Men där igen kopplar lite det här att det finns ju copywriters och professionella fotografer och videoproducenter också som på något sätt man hittar rätt om man enten bara ska köra eller om man ska hyra in någonting professionellt för de olika forumerna som man ska distribuera i. Men jag tror att generellt det där med att liksom försöka uppmana till bara köra särskilt internt tror jag är en god idé, för då hittar man också kanske ildsjälarna. Och de är liksom viktiga tror jag. Ja. På våran produkt. Jag vill inte säga det. men det som jag kan säga att vi som produkt ligger mitt emellan gratisverktygen som är innovativa och lätt on the go och tunga gamla liksom tunga lite dyrare tekniker som på något sätt är videotekniken som man känner till som bygger upp SVT Play och de här. Men om 4 veckor så lanserar vi i Sverige och då vill jag jättegärna dela allt som handlar om produkten. Så men vi kan ta det om 4 veckor. Ja. Hej. Dels så tror jag ja just det att video egentligen på webben har ju funnits väldigt länge, men att det först nu exploderar och folk börjar liksom att känna en trang för att verkligen ta del av det här, om jag uppfattar det rätt. Så det som jag skulle vilja säga, dels är det ju finns i tekniken som våran produkt till exempel som gör att teknik inte längre är en hindring men en möjlighet. Och lär man sig det så tror jag man på något sätt
bare, altså, mottakerne bare forventer video på et helt annet sett, fordi at teknikken liksom har låtit noen ta de her mulighetene videre. Men sen så, jeg vet ikke om det her stemmer, det er liksom min egen lille tes, men man har jo, nå har man jo hittet veldig gode ramverker for hvordan man beter seg på webben, og hvordan man displayer sitt företag når det gjelder tekst og bild og sånn her. Og video har vært lite sånn her the last orphan child of the web. Men når man enda kjenner seg nøyd med alt annet, så kanskje man liksom nu først bør våge, eller altså, vi har jo også pratet om at videorevolusjonen har kommet hvor lenge som helst. Men som du sier, så er det liksom først nå folk begynner virkelig inn på avsendesiden også ta del i det. Ja, det vet jeg ikke. Det tror jeg er veldig personlig. Og sen så tror jeg... Ja, nei, jeg vet ikke om noen andre har noen formening om det, men... Det er... Ja, just det. Det er bra du sier. Om man skal ha... Om det finnes noen regler, eller spillregler, oppminstone for hvor lange klippen skal være. Og vi sier at det finnes ingen regler for det. For at om man enda liksom koller på statistikk, om man legger ut en 30 minuters lang klipp, og folk koller liksom 60%, så er det enda mye mer enn om man liksom ser 100% på 2 minutter. Og det gjør folk. Det er helt individuelt. Jeg vil si nei, det finnes ingen. Det handler om formatet. Altså, det handler om å hitte... hitte det riktige lengden, det riktige formatet for just det du vil kommunisere. Igjen, kvaliteten er jo, til eksempel den her bilmagasinet, så er jo kvaliteten viktig for at der skal de displaye noe som superfresh, supercoolt og liksom high-tech. Så da blir det veldig viktig. Men om man tenker på Unisport, Unisport er egentlig et godt eksempel, for der er kvaliteten viktig når det er avsenderen, til eksempel når de har blitt bedre og bedre og gjør liksom ut i Unisport, for det er første caset som jeg drog opp. Når de er ute og tester de her greiene, så er det jo jätteviktig at det er liksom engasjerende og bra kvalitet på det man gjør. Men derimot, det som killene sender inn får jo precis like mye kliks og precis like mange kommentarer, men der er jo ikke alls kvaliteten høy. Absolutt. Jeg holder med 100%. Og det kan sikkert ni relatere til når ni, igjen, liksom, som du sa, orker jeg ikke kolle på online video. Det kan jo hende at for det ljudet har vært dårlig, for det orker jeg ikke jeg heller. Så absolutt, jeg hittar liksom, altså, jeg mener, man springer rundt med de her. Og sånn som han i den her offentlige sektoren gjorde, tog opp sin telefon, og sen så kan man til og med anvende sitt headset. Som mic. Självklart så kanske man ska investera i någonting lite bättre, men att investera i en bra mic är helt klart ett gott. Det var bra du tog upp det. Ja. Hur viktigt är det för alltså tittar och strategi på branding att man antingen bara kör eller redigerar och man har en tydlig avsändare i början? Alltså en tydlig avsändare i början och slutet av filmen är väldigt viktigt tycker jag. Just också för att ibland så händer det ju att eller ska jag repetera frågan kanske? Var det någon som inte fick med sig frågan? Nej, ja, då kör jag bara. Är jätteviktigt för att just det att brandingen är ju alltså att man ändå producerar det här så vill man ju ändå liksom framstå som avsändare och expert på det man gör. Så vi jobbar ju mycket med Kilroy till exempel där de har var någon av de casen som jag tog ut för jag trodde att det skulle gå långt över tiden, men de har alltså skapat en helt branded spelare där varenda gång de laddar upp någonting så ramlar på en sån här pre-roll och en post-roll. Så dels är spelaren branded med deras logga och deras färger och sån här, men
Men om folk embedder det til Facebook, eller embedder det på en blogg eller i en tidning, så følger den her ekspertisen som er Kilroy med. Og det er jo jätteviktigt. Selv om nevnte du, kan du vel inn på noen ting? Ja, hvor mye gjør om man ser det på tidligere? Ja, just det. Ja, men ja, självklart. Og særskilt også om man er dyktig på sånn som Home, og det Kungliga Teatern gjør også det faktisk at legge inn automatisk inn i spilleren en call to action funktion som drar tittarna tillbaka eller jag tänkte på igen Kilroy de kanske har bestämt att en spelare ska visa rekommenderade filmer efteråt och att de rekommenderade filmerna ända ska handla om Indien för att det klippet jag precis såg det handlade om Bangalore i Indien. Ja, men da vil jeg gjerne liksom se flere klipp om Indien. Så at man spetser liksom neste steg så mye som mulig, er jo absolutt jätteviktig. En annen fråga som jeg har hatt på, jeg vet om ni får som jobber som konsulter eller som sitter på företag, det her så himla dyrt med video og folk sier nej av kostnadsskäl. Hur, Danmark er jo som du nevner mye mindre marknad, så ser man at man gjør ofte mye mer enn i Sverige, så hur kommer man runt tillbaka alltså hitta ildsjälarna tror jag om man ändå alltså självklart så kommer ni behöva ta in liksom professionella människor på något tidpunkt för att producera de här riktigt liksom storytelling viktiga för företaget videorna men just för att få ner liksom kostnaderna på det dagligdags rutinklippen som ni kommer att göra och oberoende av hva det er ni reinventer i en kommunikasjon, så hitte ildsjelene, for da kommer det å rulle på, tror jeg.